Ja, då ska jag till Mårtensson som köra sin skoter nu som han har köpt idag. Och maj. Är det den 13 maj 2013? Så nu får alla Hells Angels hålla sig onan. Mm. Bara den ska. Ska den gå igång också? Du får trycka ner pedalen. Fjärti, du får ju trycka ner pedalen där ju innan du startar. Ja. Och tryck. Så får du trycka på den gul ju. Gasa nu lite också för att den stannar. Ja, det gick ju. Ja, jag brukar göra det innan. Stanna. Nu stannar han snart. Gå så. Vad vet du, net jag. Oh, ja. Ja, god luck, Hjärti. Vi hörs. Ja, vi hörs. Jag ska bara ha den. Nej, jag har nog sikt bara. Hej då. Hej då.